Välkomna. Och om det välkomna. Om det är någon som inte hör, så man måste inte stå ända där borta. Kent kommer att kraftfullt protestera om någon går framför kameran, men ni kan gärna komma närmare, det gör ingenting. Och välkomna till den här utställningen med en teckningssvit av Carl Fredrik Reuterswärd, Jazz. En serie på bortåt 90 bilder sammanlagt som han gjorde mellan 2006 och 2008. Jazz, ja visst. Det går väl de flesta med på när man ser det här. Man ser det som svängiga bilder av sångerskor, trumpetare, dansare, en och annan orkester. Orkestrarna är färre, för Carl Fredrik Reuterswärd var ingen orkester- eller gruppmänniska. Därför är individerna desto fler. Och på det sättet kan de här bilderna verka... Ja, en serie kommentarer i bild till jazz. Men jag tycker det är så mycket mer. När jag ser de här bilderna, då vill jag ställa följande fråga. Vad drömde Carl Fredrik Reuterswärd om? Det finns i en av de här böckerna som ligger här, finns ett fotografi från 1949-50 av Carl Fredrik Reuterswärd. Han spelar bas med slutna ögon tillsammans med några av skolbandsjazzens stora. John Buntahorn, en legend på klarinett, som gick bort för inte så länge sedan för övrigt. Och Albrecht von Konow, knuffen, bakom trummorna. Det är sent på kvällen. Den 15-16-årige Carl Fredrik Reuterswärd lutar sig över basen. Kanske de spelar en blues. Jag frågade Carl Fredrik om det. Jo då, det var det nog. Det kunde mycket väl ha varit Buddy Bolden Blues eller något annat långsamt stämningsskapande stycke. Men det jag blir så fascinerad över är den unge Carl Fredrik bakom basfiolen. De står och blundar. Och då funderade jag på vad han drömde om. Vem var han? Därför att det har med de här bilderna att göra. Den som blev vuxen på 1940-talet ger sig hän åt jazzmusik, ger sig hän åt modern konst och verkligen funderar över det, gör ju någonting revolutionerande. Personligt omskakande, som skar som skärvor i den allmänna moralen. 1944 gav Erik Walles ut en utomordentligt läsvärd bok som heter Jazzen anfaller. Det var en, ska vi säga, en moralreaktion på den omoraliska jazzmusiken som slog fast följande. Jassen skapades av negrer. Jassen skapades av negrer i bordellmiljö. Jassen skapades av berusade negrer i bordellmiljö. Och så frågade han sig om det här var någonting för ungdomen att ta efter och lyssna på. Och det tyckte naturligtvis ungdomarna att det var. Och det är därför Carl Fredrik också i en annan text, som en av texterna som finns
här i, som heter Snorpfology, där han berättar hur han låter jazzen och musiken bli viktig. Och det är inte på det här något sånt här banalt sätt, som att man kan ju naturligtvis säga, jag kan peka på hur många som helst som har tecknat sig, att det svänger, det finns rytm, han kan behandla bildytorna, svärtan och det vita står i kontrast mot varandra. Ja, vi kan allt det där. Och naturligtvis skulle han inte ha tecknat som han gjorde, eller rent formellt, om han inte hade lyssnat på jazzmusik. Naturligtvis kan man säga detta, men det är inte det handlar om. För honom var jazzen inte ett sätt att teckna. Det blev det för Lager Lindell till exempel. Där blev jazzen ett sätt att teckna. Men för Carl Fredrik Reuterswärd var jazzen ett sätt att leva. Och då återkommer jag till det här. Vad är det för film som spelas upp bakom ögonlocken på den 15-16-årige Carl Fredrik Reuterswärd? Den som har tålamod att studera den mera konceptuella boken Corrupt Federal Reserve som ligger där, denna, kommer då att finna några svar där. Som består av frågor inför den gängse bilden av konstnären, vad man har kultur till. Vilken roll ska man ha som konstnär? Carl Fredrik hade bestämt sig för att vara konstnär. Då prövar han 1951. Han är 17 år. 1951 prövar han att göra en svit som är inne på hans rum tillsammans med en kamrat som fotograferar och dokumenterar. Och det är i princip det han ser full. Men vad han prövar och undersöker är det traditionella konstnärsbegreppet, konstnärsgeniet, den människa som ska ha en egen stil. Han kallar det här projektet för The Rise and Fall of the Genius Simbert B. Dill. Han kommer till slutsen att style is fraud, stil är bedrägeri. Det finns ingen personlig stil. Han läser Duchamp, han läser Wittgenstein och inser att språk är bara en överenskommelse. Det är ingenting absolut. Konst är också en överenskommelse, en social överenskommelse. Utifrån detta börjar han 1953 göra sitt första verk som handlar om Marcel Duchamp, apropå en här bekant konstnär. För Carl Fredrik höll på med ända från tidigt 50-tal. Och jag ska inte gå in på det, men allt detta har att göra med det som han tänker när han står där. Därför att han vill skapa sig ett eget rum. Han inbillar sig ju inte en sekund att det som han formulerar på något sätt skulle upprätta någon slags direktkontakt med hans hjärta, hjärna eller njurar. Konst är någonting helt annat. Musik är någonting helt annat. Ja, vi kan ju ta exemplet där han står och spelar med Bunta Horn och Albrecht von Kornow. Det var ju en revivalmusik, en nyupptäckt, eller av vita människor i alla fall, nyupptäckt äldre jazzmusik som var populär på 10- och 20-talet från början. Så klär de ut sig så att säga i de här gamla svarta musikernas sätt att spela, sätt att förhålla sig. På samma sätt blir ju också då upptäckten av modernismen, den moderna konsten. Det blir som en frihet. Den hade ju inte fått finnas med så särskilt stort utrymme före 40-talet i Sverige. Med vissa få bleka undantag kan man säga. Och det här proklamerade en frihetlighet. Att man faktiskt som person kunde göra och formulera det man ville. Det fanns inga förbud. Det fanns ingenting som hette så att man var målare, man var skulptör, man var grafiker. Man kunde vara allting på en gång. Carl Fredrik Reuterswärd var uppträdd med sin kropp.
Han gjorde idébaserad konst, han arbetade med vits, han gjorde målningar, han gjorde bokstavsdikter och så vidare. Och allting han gör, utan undantag så gott som under 50 och en bit in på 60-talet, är han en föregångare.